Vi fortsätter på lite hårvård och kroppsvård som jag har igång inne i badrummet. Pratar lite kort om dem och ja, vad jag tycker om dem. Ja, vi kan ju börja med den här gigantiska schampoflaskan. Och jag tar med den här också. Det är schampo från, eller balsam, från det här Monday som finns på Normal. Jag köpte ju schampo och balsam, men schampot tyckte jag inte var bra, så jag hällde i den här. Så jag har både Garnier och ja, det som var kvar i schampot från den här då. För jag tänkte, om man blandar kanske det går bra. Så då var det helt okej. Så det är en blandning i det här. Och jag har ju varit van med Elaine & Chris shampoo och balsam som har varit jättebra. Återfuktande och sånt här. Så det här känner man att det är verkligen ett steg tillbaka. Men helt okej ändå. Och jag tog ju ja, repairing eftersom jag har ganska tasigt hår. Och sådär, bleker hemma. Men ja, helt okej. Och alltså flaskan kostar ju inte så mycket så jag kommer att ha shampoo i evigheter. Och så balsamer då från Monday. Det är smooth conditioner med shea butter. Balsamer tyckte jag faktiskt var ganska okej ändå. Inte som shampoot, det var fruktansvärt. Men ja, den här ska väl smooth and shiny skin, nej skin här. Jag har inte så mycket att säga, men den är helt okej. Det är inget wow, inget dåligt heller. Mitt emellan. Och alla produkter jag pratar om i videon länkar jag i beskrivningen om, ja, om de finns eller om jag hittar dem. Ja. Nästa, en bodyskrubb från Sense Beauty. Från Sense i alla fall. Och också köpt på Normal. Jag hade den här med aloe vera och älska. Så jag tänkte, nu måste jag prova coconut. Alltså själva konsistensen och så är ju lika. Och lika bra. Men doften. Nej. Det var ingen hit. Jag hade förväntat mig annat. Men ja. Så kan det vara. Doften var inget. Inget heller, men annars känner man sig skitmjuk och alltså konsistensen här är mycket, mycket skrubb och det är krämigt. Tycker om, men inte doften. Och jag ska använda upp den. Och sen har jag ja, två stycken, vad heter det? Shower mousse från Idavari igång i duschen. Jag älskar de här shower moussen. Man blir så, alltså hur det känns så mjuk och återfuktar och så luktar de väldigt gott. Så jag kommer, det här är, jag har provat den här vanilla fudge också. Men det finns ju massa fler så jag ska prova fler framöver. Jag kanske ska gå igenom allihopa. Bara för att känna doften, själva produkten vet jag ju. Men ja, awesome. Tycker jättemycket. Jag använder Löwengrips lilla serie som silver, ja, silverkamp och balsam. Balsam fick jag tydligen inte med mig. Men, så jag använde deras silver, shampoo och balsam. Jo, det stod här. Ja, alltså det är de här två då. Shampoo och balsam. Och jag hur ofta? Jag kanske tvättar en gång i veckan eller varannan vecka med silver, shampoo och balsam. Så jag har haft dem här väldigt länge. Men det jag tycker är bra om med de här, att håret blir så mjuk och återfuktat. Silverschampo kan ju bli så här att det blir torrt och sprött liksom. Men det blir man inte av de här. Och så har jag ja, och så är det leave-in och hårmasken också. Det är lika med dem. Och jag tycker det är så, jag tvättar med ja, schampo, balsam och hårinpackningen. Och jag blir inte blå i håret. Det tycker jag också är jättebra. Fast jag har inte girat så det är superduper länge heller. Jag vågar inte. Men ja, återfuktat, mjukt och härliga. Tar vi lite mer hår. Det är en heter Heat Pro värmeskydd från Björn Axén. Den doftar gott, eller den doftar i alla fall gott vet jag inte. Jo, men det doftar okej. Men jag gillar inte misten. Alltså det känns som om jag trycker det lite mer intensivt än om man säger så.
Det kanske är bara min, ingen aning. Och ja, värmeskydd. Jag vet inte, jag har liksom inte tänkt på att prova massa olika. Eller, jo det gör jag. Men att om jag ser någon skillnad, eller märker någon skillnad. I alla fall inte de jag haft på senaste. Och man går ju inte igenom hårprodukter lika fort som annat. Jag har en till leave-in grej och då är det den här från L'Oreal. Elvital Bond Repair leave-in serum. Ja, det är också helt okej. Det är liksom, jag tar typ 4 pump i blött hår. Då tycker jag dock det känns lite så här strävt när jag har i det. Men ja, den går lätt att kamma och... Och så har jag en hårolja från, alltså flaskan är gissning, från Hair Imbalance by Only Bio. Jag såg det här märket på Lyko. Billigt, men det finns på Lyko. Dock står det inte så mycket om dem och på förpackningen står det på, ja jag vet inte, polska, ryska eller någonting. Hade velat veta mer, för det jag... Ja, det är en stor flaska, det är 80 ml och jag tror, alltså under hundringen. Den luktar jävligt gott alltså. Men jag vet inte, det är någon frukt, så här persika eller ja, något sånt. Och, alltså den är jättebehaglig i håret. Så jag har i det blött hår. 2 pump. Så den här kommer ju räcka en evighet. Och tycker bra om för under hundringen. Torrschampo. Lite svårt, jag vet inte om ni ser. Och kanske... Det är Bangerheads egna torrschampo. Ja, det är sån här med skakflaska. Ja. Det blir inte så mycket, liksom, jättemycket textur som det kan bli på... Heter det textur? Jo. Ja, men vissa torrschamporna att det känns riktigt rejält. Men det här är lite mitt emellan. Så det... Och, ja... Visst, nu har jag haft mössa på, men jag har varit iväg. Ja. Jag sprayade ju lite innan och haft mössa på, men nu, fast nu kanske det inte varit bra. Men helt okej. Okay. Kul att testa deras egna märke. Kaja. Deras hårmask. Alltså den luktar ganska starkt, men gott. Och alltså, jag har haft den öppen... Ja, flera månader och ha hårmask i en gång i veckan. Ja, i alla fall, man behöver väldigt lite och i hela håret. Och den är verkligen, alltså, den är ju inte så dyr heller, tänker jag. Vad kostar den? 295 tror jag. När man behöver så lite och håret blir så mjukt, lätt kammat, luktar gott. Ja, nej. Den här tyckte jag om riktigt mycket alltså. Och just liksom när man har i det håret så blir det så här, åh, ja, det känns väldigt heligt. Med, och sen när man sköljer ur, alltså det blir, man bara känner hur lent och återfuktat allting där. Så om du inte har prova den här. Väldigt bra. Jag var lite sen med att prova, jag vet att den kom ut för länge sedan, men ibland undrar jag mig lite dyrare produkter i alla fall. Ja. Och nu har jag 2 saker kvar. Det är Aveeno Body Oil Spray. Den här älskar jag. Den luktar gott. Man blir mjuk, inte kladdig. Liksom det går in fort. Och man blir som en bebisrumpa. På hela kroppen. Jättebra. Handkräm igång också. Den doftar ingenting. Jag länkar den här också. Så kan jag väl kanske klippa in en bild på den. Därför den har jag också igång. Tycker jättebra. Man behöver lite. Går in fort. Man känner sig jättemjuk och återfuktad. Så jag kommer absolut prova fler. Eller prova. Jag kommer köpa fler produkter av Aveeno. För jag är lite nyfiken på det här märket. Ja. Och så sista lilla produkten. Är, ska vi se. Ser ni texten? Jag vet inte. Body and Body Butter i Marshmallow. Jag hade ju den här skrubben. Och ja, den var trevlig.
Den här är också väldigt trevlig. Den doftar sött men lite plastigt. Men jag tycker hur den känns mjuk och härlig efter den här. Så ja, tycker bra. Ja, så. Det var i alla fall alla produkter, hår- och kroppsvårdsprodukter som jag har igång inne i badrummet. Och så har vi ju gått igenom hudvården också innan. Så ja, det var det som finns i mitt badrum just nu. Så får vi se om utan 2-3 månader kanske, vad som finns där då. Men jag hoppas att ni gillar videon. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa. Hejdå!